vi höra här. Oskar och Lovisa, hur var det att köra stafett? Det var kul. Kämpartåsen bara den så mycket som det. Ja, och då kör ni i lag för en gångs skull. Hur var det? Rätt redligt. Ja, hur menar du? Det här att man samarbetar. Ja. Vad snackar ni om innan och sådär? Vad säger ni till varandra? Att vi ska göra det bra bara som möjligt. Ja. Hur mycket hejar man får när man kör? Sen skriker ni mycket och sådär eller? Ja. Oskar, du stod och hoppade riktigt vid målområdet här, vid mållinjen. Var du nervös? Ja. Var det? Lite. Hur var planen? Vad hade ni snackat om innan? Ja, vi ska göra vad vi kan. Ja. Och det känner ni att ni har gjort, eller? Ja. Ja, vi har gjort allt vad vi kan och kämpat. Ja, Felix, du hade ju sista sträckan här. Ja. Hur tyckte du om andra följde sig innan? Jättebra. Ja, du fick ett bra utgångsläge där. Ja. Ja, precis. Och din sträcka, hur kändes den? Ganska bra. Ja. Och lite tungt fortfarande. Oskar, hur långt tror du detta kan gå nu då? Jag tror man kommer långt. Ja, det känns så. Ja. Ja. Idag gjorde det. Ja.